till episod 32 av Sång 4 världen. Och idag så ska vi fortsätta jobba på Enderman Farmen. Och planen idag då är att åtminstone börja på den. Vi kommer nog inte få klart den. Det här kommer vara ett projekt som antagligen kommer ta en liten stund. Jag ska bara göra lite iron tools för ifall vi dör. Som jag antagligen kommer göra. Jag har också gjort massor med pistons här. Min yxa är halvvägs förstörd nu. Som att jag gick ut och huggde massa trä för alla dessa pistons. Ska se, vi kommer behöva vår silk touch pickaxe. Vi kommer behöva med oss den. Lite torches är alltid bra. Vi kommer också behöva massor med tripwire. Vilket jag hoppas jag kommer ihåg hur man gör. Nu frågan. Det var... Vänta lite här nu. Var det cobblestone? Vi får testa. Vi får testa. kan se hela denna är slut. Och ja. Väldigt mycket av detta. Det var allt pist. Alla dessa pistons. Varenda piston tar liksom 4 stycken sex sten att göra. Ska se om det var så där. Nej. Okej, då får jag kolla upp det. Glöm alltid över hur man gör de här. Okej, så det var oakwood planks. Inte sten. Nu vi har inte mycket trä kvar. Eftersom att jag använde allting. Och vi kommer behöva väldigt mycket tripwire hooks och string. Vilket är också ett bra, en bra anledning till varför jag nu har en sån spindelfarm. Okej. Detta kommer behöva väldigt mycket mer prepp än vad jag tänkte. Okej, vi har massa string här. Vi kan ta med oss det där, borde räcka. Ja, det borde räcka. Vi kommer såklart gå tillbaka och göra mer. Whoops, det var inte meningen. Okej, vad är det mer vi behöver? Vi behöver wines. Så, ja, det har jag såklart ingenting. Okej, det behöver jag gå och skaffa. Men ja, jag ska fortsätta förbereda. Och sen kommer vi tillbaka när vi kan börja jobba på farmen. Så, baby. Så, jag enchantade precis ett svärd. Och jag enchantade också lite iron armor. Så att vi inte dör av ett slag. Men, ja, jag vill bara enchanta innan jag drar dit. Och kolla detta. Boom. Perfekta svärdet. Det skulle bli bättre utan knockback, men jag är väldigt, väldigt nöjd med detta. Väldigt nöjd. Så ska jag göra sådär. Det är riktigt grymt. Så jag ville bara visa det. Jag ska lämna ifrån oss det. Så jag fick lite ganska dålig chans där. Men ja. Så bra svärd. Så ja. Vi ska se, vi borde nog... Nej, vi ska nog ta med den. Så att ja, jag är redo att ta mig till det stället nu. Jag har min enderkista, jag har lagt allting där. Kommer också kunna plocka upp allt sten vi har här. Oops. Oh. Jag vet inte varför det blir så att man bara kollar upp i luften. Okej, okay, den har ingen... Jo, den har den. Huh. Missar jag någonting nu? Tror inte det. Nej, okej, okay, perfekt. Så. Ja, vi ska gå till... The Endum och ja, vi ses där. Okej, så att jag här är The Endum nu och jag har börjat jobba lite grann. Jag har gjort en plattform här och allt sånt där. Så jag har lite saker i min inventory. Och ja. Så att vi kommer först behöva göra... Jag var tvungen att knuffa av alla endermans här. Så jag kunde inte använda mitt svärd. Jag skulle dö om jag skulle använda det. Så jag var tvungen att knuffa av alla och sen bygga detta då. Eller ta bort allt enderstone och bygga detta. Och ja, sen började med detta. Och detta kommer vara vår bas. Som vi kommer använda då. Så att jag har 50 ladders här. Vi kommer ha 8 kvar när jag har placerat tillräckligt med ladders. Så... Ja, vi ska bara gå upp tills vi har 42 utplacerade. Förhoppningsvis så kommer vi tillräckligt långt. Snälla. Vi har ännu mens här uppe. Oh, wow. Oh, wow. Okej.
Så att detta är 16 block långt nu. Vilket varför det är lite... eller varför jag var tvungen att göra detta. För att vanligtvis var det 15. Men det ska vara 16. Så att jag gjorde fel. Men jag kunde bara gräva upp här. Så att nu har vi 8 kvar. Så här kommer det vara knappar. I en linje. Så precis här. Det borde vara det åtminstone. Ska se här. Ja. Okej. Okay. Så precis här ska det vara knappar. Och... vi får se vad som händer. I den versionen som han eller som King Apple har byggt då, så är det knappar, eller så är det en extra linje här. Och jag vet inte om jag egentligen behöver göra det. Vi får se här i framtiden om det behövs. Jag tror att vi kommer behöva det. Det är lika bra att bygga det faktiskt. Jag borde inte chansa för att jag vet vad som kommer hända. Så att vi borde nog bygga det med en gång. Så. Nu är frågan då. Så vi har då fortfarande en linje med knappar här. Och om vi lämnar detta stället nu så kommer det spana massor med endermen. Så att vi kommer inte kunna lämna här. Så vad kommer det spana saker vilket inte vill ska hända. Okej, okay, så vi har knappar där nu. Det är 16 långt här så att varenda layer kommer använda 16 stycken pistons. Så en stack pistons, oh my god, kommer ge oss det går inte kommer ge oss tillräckligt för 4 stycken layers. Tripwire hooks är det värsta dock, så att vi kommer behöva skaffa massor med trä. Så detta kommer vara lite problem. Jag kommer sluta rekorda här så att jag kan fixa detta. Vi kommer behöva gräva ut lite här och sätta ner några piston snabbt. Så att jag måste bara kolla med lite nummer och sånt här. Jag har 2 Minecraft uppe så att jag kan räkna ut allting. Så att de kommer landa här. Ja, jag ska sluta rekorda. Åh, där dog jag. Jippie. Första gången jag dog. Och jag dog nästan med en gång. Wow. Okej. Okay, det går fel väg. Oh my god. Jag hatar att hålla shift. Wow. Kolla på hur utspridda alla saker är. Jag tror inte att alla saker faktiskt är kvar. Kolla. Oh, wow. Ja, jag förlorar massor med blocks där. Pistons, när jag förlorar inga pistons. Okej. Okay. Wow. Hur hamnade saker här uppe? Nej, allvarligt talat. Hur är det möjligt? Jag ramlade här och saker hamnade här uppe. Okej, okay. Nu vet jag inte vad som händer. För det där är omöjligt. Det där är helt omöjligt. Nu är jag sur. Det där är super omöjligt. Wow. Okej, okay. Knuffa av dig. Oh my god, folk spanar. Okej, okay, vi kommer inte kunna göra någonting åt dem. Förhoppningsvis så har vi inte förlorat för mycket saker åtminstone. Svärdet är det enda jag ser som inte är kvar. Eller som jag märker. Och oh my god, vi har massor med endermans här nu. Du vet, det skulle nog vara mycket, mycket bättre om jag byggde på... eller om jag gjorde vattnet efter farmen. Jag kollar inte på honom. Nej, han är inte tillräckligt sur. Ah, ja. Nej, vad gör jag? Sådär. För det där är väldigt, väldigt tyckt. För det här jag ramlade av. Så att, ja. Vad jag behöver göra här då. Är att. Lägga ut. Lite tripwire hooks här. Och hej på det också. Ja, ner på det. Okej. Vi kommer behöva. Lägga en rad med blocks här. Det kan nog vara slabs, men det spelar ingen roll. Och sen gräva ner ett block.
Ja, ett block efter detta. Och sen borde det vara tillräckligt. Och så kommer allting vara perfekt. Det borde vara. Så att där ska man ränna. Så att ett block här. Och sen borde det vara allt jag behöver göra för att göra detta säkert. Eller ja, göra så att alla faktiskt dör. Och sen då, för att detta är bara för att fixa så att ingenting dåligt händer. Det finns, alltså anledningen till att King Happy gjorde detta var för att vissa, eller ja, ibland så kunde Endermans bara fastna här. Och ja, det var därför han gjorde detta. Så att, ska se om vi kan få ut en ladder där. Okej, skit i det. Får ta bort den. Där jag kan fortfarande lägga ut den här. Ja. Yep. Okej. Nu detta kommer vara lite svårt. Wow. Okej. Så. Jag ska sluta rekorda här. Jag ska se om jag kan faktiskt fixa allting. Och så jag faktiskt kan börja bygga på själva farmen. Eller vänta, nej, jag behöver inte sluta rekorda. Vad snackar jag om? Jag får bara fortsätta. Så här uppe kommer vi ha två block. Nej, vi kommer ha ett block. Och jag ner. Okej, bra. Då han inte sur, när han bara låter. Han bara låter sur. Han är inte sur. Okej. Där vi kan ta bort den. Lägga det där. Och vi kan gå upp lite också så att jag ser bättre. Okej. Okay. kommer ha mer slabs. Ta bort den. Okej, okay, här på kommer vi ha massor med såna här grejer. Ni ska få se. Okej, okay? Ni ska få se. Det där är inte meningen. Okej. Okay. Spelar ingen roll, tror jag. Okej, okay, så borde kunna göra så. Oh my god. Det där var läskigt. Okej, okay, upp. Så här kommer vi ha massor med vines. De kommer kunna växa ner. Och så vi slipper bara placera dem på marken. Så vi kan komma bort hit. Jupp, yep, okej. Okay. Det kan inte placera, nej, okej. Pit. Och så hela vägen. Så de kommer växa ner ett block till de här. Och nu kommer vi bara kunna fortsätta, eller börja bygga på själva farmen. Så att vi kommer ha en linje. Kommer att gå upp här. Okej. Okay. Så. Nu kommer jag sluta rekorda. Och jag kommer göra väldigt mycket off camera. Och se hur allting fungerar. Så att jag kommer göra några layers och sen kommer jag börja rekorda igen. Det där kommer inte vara där jag tror. Ja, vi får se. Jag kommer väl gå fram och tillbaka till mina två Minecraft grejer som är uppe här. Så ja, baby. Varför dog han? Okej, några överlever. Konstigt. Han är inte sur, va? Nej. Okej, okay, så att jag gjorde dem att eller allt jag kunde där. Jag tror att det har med detta fallet att göra. Vi får se vad som händer. Vissa dör och vissa överlever. Vissa, ja. De borde vara ett slag allihopa här. Jupp, perfekt. Så, ja, det kommer vara allt vi kommer kunna göra idag. Jag har inte mer tid. Jag måste få upp den här videon. Innan imorgon, för imorgon ska jag bort. Eller ja, när ni kollar på detta så är jag i Skara Sommarland. Så det är varför denna videon är väldigt annorlunda, kort, sorry för det. Jag har inte haft mycket tid, vi rekordade 2 timmar av Inferno Mines också. Så, oh my god, 5 flugor här i rummet nu. Tyst. Så att jag kan säga att detta funkar. Det tar en liten stund. Just nu, de spanar också upp i obsidianrummet. Jag vet inte vad jag ska göra åt det. Liksom, de kommer spana där. Antagligen kommer jag behöva, när jag, för att varje gång jag går in i The End så
kommer detta stället bli helt clearat, så att allting som jag har lagt här kommer försvinna. Så jag kanske kommer lägga in några liksom source books vid sidan här, så att varje gång jag går in så kommer det vara vatten som flödar ut, så att ingenting kan spana här ändå. Och sen lägger vi bara en knapp där. Så ja, så att vi slipper massa endemens här. Här kan ingenting spana. Och just nu är det massor med folk här uppe också. Men som sagt, detta var allt. Alla tripwire hooks jag hade. Så att folk stannar där nere. Eller fastnar där nere ändå. Konstigt. Oh. Ja, just det. Ja, det här är varför. Det här är inte växt klart. Det är därför de dör. Okej, okay, så det är bra att veta. Jag tänkte inte på det. Detta vet jag. Ah! Okej. Okay. Nu kommer jag dö. Så jag ska avsluta videon här. Ja, vi borde nog dö först. Wow, okej. Okay. Jag ska avsluta videon här. Tack för att ni kollade. Sorry för en kort video idag. Ja, som sagt, jag har inte tid att koda ofta, eller ibland. Men ja, om 2 dagar nu då från idag så kommer det komma upp en längre video. Vi kommer antagligen göra klart den här farmen om jag har tid med det. Antagligen kommer vi göra det, vi får se. Men ja, tack för att ni kollade, så ses vi i nästa video. Här då.